Robin som tar ledningen. Och har byggt upp en lite god ledning här in på andra rakan. Efter honom har vi Oskar, hemföljt av Björn. Det är Robin, Oskar, Björn och Hannes i den ordningen tror jag. När de går in på tredje rakan. Väldigt tajt om tredje platsen här. Det är Hannes och Björn som slåss om den. Men på först över den sista kullen här blir Robin. Vi har Oskar, vi har Hannes och sen blir det jättetajt här in på slutet. En tät klunga som går